Ja, nu sitter jag här med den här bedårande kvinnan Camilla Hosenfeldt. Hon är inte bara mamma till tre stycken bedårande barn. Hon är inte bara gift med en bedårande man, utan hon är också verksam som medium och reser runt i Skandinavien och gör enorm skillnad för oerhört mycket människor. Och nu vill vi ju höra, vad är det här egentligen? Vad är ett medium? Berätta så att vi förstår. Vad är det du gör egentligen? Och hej förresten. Ett medium för mig är en person som tar emot information från andra dimensioner. Att vara en ren kanal. Att inte lägga så mycket personen Camilla i, utan låta informationen gå igenom mig. Till personen i fråga. Eller personen i fråga. Sen kan jag också spetsa in mig på olika energier. Det kan vara att någon kommer och vill träffa en anhörig som man längtar efter till exempel. Eller att man vill träffa sin guide eller änglar. Eller vad finns mer där ute? Då kan jag gå dit till den dimensionen och hämta den informationen som klienten eller kunden då behöver. Och hur gör man det rent krasst? Kan alla göra det, eller är det, hur funkar det? Jag tror att alla kan det. För det är inte svårt. Men jag vet att många har fastnat i att det är svårt och jobbar med andevärlden bara och kommer inte vidare i det. Vågar kanske inte. Men när jag började med det här så det gick det så lätt för mig att komma upp i andra dimensioner. Det skedde med lätthet för mig. Och jag kan beskriva det som en lång ljusspelare. Om du föreställer att du är människan här och runt omkring dig, ända upp i universum och alla universa som finns, så går det som en stor ljusspelare. Och jag, som jag ser det, så ser jag att jag rör mig fritt i den här ljuspelaren. Jag stannar inte på olika nivåer, utan jag rör mig dit jag behöver röra mig. Utan att kunna precisera det på ett mer vetenskapligt sätt, så det är så jag gör. Så om man är på en nivå, eller om man är, för du visar att man går upp och ner i frekvenser, eller hur menar du? Ja, hur menar jag? Utan att flumma till det. Precis. En del frekvenser är väldigt höga och en del är ganska låga. Andevärlden till exempel är ganska nära oss. Så de känns ganska fysiskt rent krasst att vara i andevärlden. Man känner hur människan såg ut. Man känner att man får stora bröst. Eller den här människan har svårt att andas. Så upplever jag att man känner av andevärlden fysiskt och väldigt nära oss rent. Man behöver inte gå så långt, utan de är där. Det känns som att de är bara en halv meter eller två ovanför oss rent krasst. Så. Medan guider och änglar, de befinner sig högre upp. Och då känner jag att jag reser högre upp när jag hämtar informationen där. Eller att mitt medvetande sträcker sig högre upp snarare. För jag är kvar i kroppen. Men jag känner att medvetandet expanderar och att det hämtar information högre upp då. Och du pratar högre upp. Jag vet också att du kanaliserar längre ner. Lite mer inomjordingar, moderjord och så. Berätta lite om det. Moderjord är fantastisk, och moderjords inomdöme, moderjords eget universum är en fantastisk plats dit jag rekommenderar alla att ta sig. Det räcker med att gå dit, man kan få alla svaren hos henne. Jag tar mig dit genom att jag föreställer mig en trappa som går ner, en ganska lång djup trappa, men det blir ljusare och ljusare ju längre jag kommer. Och sen är det en dörr, så en stor gammal ekdörr som kommer, då går jag in genom den. Och då öppnas det ett helt nytt universum. Det finns en sol, det finns en himmel, det finns ett hav. Det finns entiteter eller varelser där nere hos henne. Och framförallt så finns moderjord där. Som ibland visar sig som en kvinna. Eller bara som en ljuspelare hon också. Och då går det att kommunicera med henne också. Och få råd och tips och stöd. Och hjälp på vägen. Ja, det är ju otroligt spännande. Du håller ju utbildningar. Du utbildar ju faktiskt vanliga människor som vill utveckla sin mediala förmåga. Hur funkar det? Ja, då håller jag ju både workshops och helgkurser. Och det är på samma sätt, att utveckla sin medialitet och genomgå personlig utveckling. Och då använder man sitt mediala sinne för att komma djupare inom sig själv, för att se vilka blockeringar och hinder behöver jag komma förbi för att komma vidare i mitt liv. Eller vilka råd och stöd behöver jag höra. Och då får deltagarna öva på varandra. De får kanalisera från olika typer av energier för att känna av skillnaden. Och sen får de hämta information till varandra. Fast det som är viktigt på kurs, det är att öva sig att ta emot information.
vad de säger, vad budskapen blir, är inte viktigt. Det finns inga krav på att de ska leverera kvalitetsbudskap, utan bara, hur känns det för mig när jag kanaliserar? Tror jag på det? Sitter jag här och ljuger nu? Är det fantasi? Det står ju många inför. Så det måste man jobba på, tilliten. Och det enda sättet som jag har uppfattat det är att öva, öva, öva tills man verkligen förstår att det är inte jag som pratar. Informationen kommer någon annanstans ifrån. Jag kan omöjligen veta det här om den här personen som jag faktiskt aldrig har träffat förut. Den informationen kommer någon annanstans ifrån. Och det tar ett tag, för det går väldigt fort. Tills det kommer tilliten att de tror på det, eller så tar det ett tag. Det beror lite på hur mycket de har att kämpa med själva. Och där är det intressant. Kämpa med själva. Vad skulle det kunna vara som människa? Vad är det jag kämpar med? Eller vad är det jag behöver komma över? Vad det gäller kanalisering och verka som ett medium, så är det ju mycket det här med att man inte tror på det som kommer. Och så har man ett ego som lägger sig i, som säger nej, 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 nu ljuger du nog. Nu hittar du nog på. Och ställer sig i vägen. Eller prestationsångest. Vem är jag som kan påstå det här? Och herregud, nu står jag här och då blir man alldeles blockerad. Så där behöver man jobba med att komma förbi. Sen har man ju såklart personliga stopp och hinder. Så desto mer man rensar, desto renare blir man. Mm. Hur länge har du hållit på aktivt med det här? Är det hela ditt liv? Vaknar du en morgon när du var 3 år och bara, nu ska jag göra det här? Eller hur ser det egentligen ut för dig? För mig började det egentligen 2009 när jag fick healing av min kusin. Då blev jag alldeles fascinerad. En vanlig människa som kan ge healing. Wow! Och då öppnades det en ny värld för mig. Då gick jag själv och utbildade mig till healer. Tyckte det var fantastiskt. Och i och med att jag skickade distanshealing till väldigt många klienter i början, så fick jag se, som jag nu förstår, i mediala bilder. Men då trodde jag bara att jag fick se på film utan att jag hade något som visade. För jag satt och skickade healing till klienterna. Och så jag fick se tidigare liv och jag fick se bilder om deras hem och jag fick se saker. Men jag visste inte vad det var. Jag trodde alla såg så. Så tog jag reda på, jag mejlade det i ett forum jag var med i. Är det fler som ser bilder och filmer om sina klienter? Då var det någon som nämnde, du kanske är medial. Medial, åh, det ordet var så laddat och det var så intressant. Och det tänkte jag, medial, åh, det är spännande, det måste jag vidareutveckla. Och så höll jag på att leta, jag visste inte vart jag skulle ta vägen. Jag kände mig väldigt frustrerad ett tag, jag stod och nästan och hoppade. Jag visste att jag kunde så mycket men inte hur jag skulle få fram det. Och ordet medial var så lockande så det var inte klokt. Så då fick jag faktiskt hjälp av en annan person som nämnde Anna-Lena Mellblom för mig. Och sa att du ska gå utbildning hos henne. Ja, det ska jag göra, sa jag. Och så gick jag direkt till Anna-Lena. Och när jag träffade Anna-Lena var det som att, nej men, där är du, hej! Varpå Anna-Lena säger, hej, hon kände inte igen mig alls. Men för mig var det som att vi kände varandra från förut. Det var väldigt spännande. Och hon var verkligen rätt för mig, för hon jobbar så tillåtande och så fritt. Det finns inga stopp, det finns inga hinder. Utan det du får ner, det är det du ska få ner. Så stödjer hon henne det, även om hon blir lite förvånad ibland. Att, vad är det för information mina elever får fram? Så mig passade det perfekt. Och då gick det väldigt fort. Då vet jag att jag var hos Anna-Lena på en kurs. Det måste vara 2010. På våren 2010 så gick jag en kurs och så säger Anna-Lena på söndagen att nu ska ni hålla seans. Och jag blir jätteförbannad för jag tror att det är flummigt och konstigt. Och jag blir jätteirriterad på Anna-Lena och säger nej, jag går hem härifrån för det är för skum kurs jag har kommit till. Varpå Anna-Lena ser fundersam ut och sen säger hon, ja men ni ska kanalisera åt varandra i grupp. Ja, det kan jag göra. Men just ordet seans för mig var så laddat. För mig blev det så där mystiskt och konstigt. Och jag är inte mystisk och konstigt. Jag är väldigt öppen och ren och rak. Jag klarar inte av mystik och fjädrar och rökelser. Och det är inte så jobbar inte jag. Och det var så jag trodde att man höll seans. Genom att gå runt och vara mystisk. Och det var juni 2010. Sen gick jag en till kurs för Anna-Lena i augusti. Bara 2 månader senare. Då säger Anna-Lena till mig och några andra tjejer i gruppen att hörni tjejer, nu är ni redo själva hålla offentliga seanser. Vad på min kropp reagerar, ja! Och jag tänker att ja, nu händer det tydligen något. För då var jag färdig, då var jag klar. Att själv hålla seans och ta emot klienter och hålla utbildningar. Och ja, det var fantastiskt. Så jag hamnade rätt. Och sen dess har du varit både i Norge och runt om i Sverige och haft seanser, haft kurser, workshoppar. Och vad är det för något för dig? Hur är det för dig att åka omkring på det här sättet och träffa olika människor? Och för det första så är det fantastiskt, för det är så stor kulturell skillnad. Bara komma till Värmland jämfört med Stockholm är en otrolig skillnad på människorna.
Hur öppna de är, vad de vill veta, vilka bekymmer de har. Och... Så det är väldigt spännande. Och sen att komma till Norge är ju som... Även om jag tycker att det finns människor i Sverige som öppnar, så i Norge är de ju vidöppna. De tror. De är inte skeptiska där från grunden. I Sverige är vi skeptiska. Nej, nu ljuger hon och hittar hon nog på. Hon har säkert googlat på mig. Det är många som tror. Men i Norge så, ja, de tror. Och det blev mycket mer lättjobbat. Jag fick fram egentligen mycket mer information. För då fick inte jag så mycket prestationsångest. Utan jag kände att jag blev trodd på. Då gick det lättare att få fram informationen. Så det flödade på ett helt annat sätt när jag var i Norge. Hur ofta gör du de här resorna? 2 gånger per termin ungefär kan man säga. Att jag åker iväg. Och vad är det för människor som du träffar? Alla möjliga människor. Det finns ingen sån stereotyp människa som går och utbildar sig. Utan det är alla människor. Det är mest kvinnor måste jag ju säga. Men i Norge var det lika mycket kvinnor som män. Bara det är ju fascinerande. Men annars i Sverige är det faktiskt mest kvinnor som går och utbildar sig. Men det är, från ålder så är det ju från... Jag tar inte emot personer under 18 år. Utan man tycker man ska ha fyllt 18. Och så uppåt. Så den yngsta har nog varit 18. Och den äldsta har säkert varit över 70. Både på kurs och på seans. Men du personligen, du utvecklas ju och utmanas ju i ditt dagliga liv i takt med ditt mediumskap. Berätta lite mer om det. Ja, jag tror ju personligen inte att man någon gång blir klar i sin personliga utveckling. Det finns alltid saker att lära sig. Och sen ibland får man lära sig den hårda vägen. Att det händer något i familjen, någon blir sjuk och så får man ta reda på vad handlar det här om. Hur behöver jag hantera det här? Det blir verklighetsbaserade fall och det kan bli väldigt tufft ibland. Och då är jag glad att jag vet hur jag stannar kvar i kärleken och agerar därifrån istället för att gå in i rädslan. För att gå in i rädslan tappar jag all tillit. Jo, när jag agerar ifrån kärleken så har jag mycket större potential att hantera de situationer som kommer upp. Går jag in i rädslan eller blir jag övermannad av rädslan så har jag ingen förmåga alls. Då blir jag bara rädd och arg på allting. Det har jag blivit utsatt för. I min familj, eller utsatt. Men det har blivit situationer i min familj där en familjemedlem har blivit väldigt sjuk. Det har verkligen satts på prövning. Det har verkligen fick se vad det är som gäller. Och då provade jag faktiskt, för först blev jag bara rädd och rasade under. Jag höll på att lägga ner hemsida, lägga ner allting som hade med andlighet att göra överhuvudtaget. Jag blev bara så arg. Tills jag tänkte, nej men vänta nu, jag har ju faktiskt verktyg. Jag kan prova. Jag provar att gå in i kärleken och se vad som händer. Bara som ett kul test. Då gjorde jag det. Drog ner kärleken i kroppen, kände hur fantastiskt ljus det blev. Situationen var densamma, men jag hade förmåga att hantera den på ett annat sätt. Och det var helt otroligt. Så jag utvecklas både att jag går kurser själv, plus att jag också i verkligheten blir utvecklad. För du pratar hela tiden just om den mediala utvecklingen och den personliga utvecklingen. Det låter som att de två grejerna går hand i hand för dig. Vad är skillnaden? Den mediala utvecklingen är att kunna använda sitt tredje öga och se och ta emot information helt enkelt. Och med det verktyget kan du se djupare inom dig själv och ta reda på vad jag behöver utvecklas i, vad är för stopp och hinder jag har. För utan att vara medial där så ser du inte så djupt inom dig själv. Du kanske har lite ont någonstans, du kanske har lite verk över nedre ena lunga, men du vet inte vad den består av. Men när du är medial kan du faktiskt gå in där och se. Det består av när jag var 3 år och blev mobbad på skolan och sprang så jag fick håll. Då satte det sig en smärta och den sitter kvar sedan dess. Det kan du rensa undan när du är medial. Är du inte medial så kan det bli svårt för dig att hitta vilka stopp och hinder som finns inom dig. En annan fråga som är lite, det är lite folk undrar. Och därför tänker jag höra hur du ser på det. Indigobarn. Kristallbarn. Är mycket som man pratar om nu. Vad är det för någonting? Har du någon aning om vad det skulle kunna vara? Jag tror att det är nya tidens barn som har kommit. Människor som från början är förberedda för de nya frekvenser och energier som finns på jorden. Och att de också har ett uppdrag att utföra. Det är tydligare för dem vad de ska göra nu. Medan vi lite äldre går runt och flummar och undrar. Man förstår att man har ett livssyfte, men det är inte så lätt och tydligt för en vad man ska göra. Man får gräva ganska djupt för att hitta det. Och de här barnen tror jag har tydligare för sig vad de ska göra. De kan också få svårigheter
i våran så kallade normala värld. Att de inte passar in i skolsystem, de passar inte in bland kompisar. De kan få kämpa ganska hårt. Och också dra på sig sjukdomar och sånt. Om de inte får rätt stöd. Så hur tror du att vi kan stödja dem till att kunna få komma ner här till jorden och kunna vara den de är, eller vad de är, och utföra det de ska göra utan att bli sjuka och bromsade? Ja, det är ju en jättesvår fråga. Jag sitter ju själv här med 3 kristallbarn hemma i familjen och det är tufft som förälder, och ändå är jag ganska mottaglig för att de är annorlunda, och jag är stolt över dem och så, men det viktiga tror jag är att inte stoppa dem, att inte bromsa dem i det livssyfte de har. Så länge de inte skadar sig själva så tycker jag att man ska stödja dem i det de får för sig. Och sen får man ju kämpa med skolan, för den skolan som jag upplever förminskar och försöker normalisera barnen. Och det tror inte jag alltid är till det bästa. Jag tycker barnen ska få vara den de är i allra högsta grad så långt det går. Så hur skulle en skola, tycker du, kunna se ut till kristallbarn då? En skola där man tillåts vara sig själv. Om det nu är så att man behöver sitta utomhus och jobba, för att det är bara då man klarar av att jobba. Eller man behöver ha speciella material, eller man behöver springa runt en timme innan man kan sitta en timme. Man behöver vara nära jorden, man behöver vara tillåtande lärare som förstår, som ser storheten i barna utan att förminska dem. Som tillåter barnen att komma fram. Hur skulle vi kunna stödja lärarna om de nu inte är kristallbarn, utifrån att de fortfarande är en äldre generation, även om det finns unga lärare idag? Men hur ska vi kunna stödja dem till att kunna stödja våra kristallbarn, indigobarn, ja, vad det nu heter? Jag tror att inte se normaliteten som svaret på allt, utan just låta barnens olikheter komma fram och skapa mindre grupper i skolan. Kanske behövs 3 speciella barn i en grupp. Ja, men låt dem vara där då. Det tror jag skulle vara det bästa ultimata. Att låta varje barns behov komma fram och inte förminska dem. Och som lärare då inte vara rädd för barnens olikheter, utan ändå känna en stolthet i, tänk vilka fantastiska mästare det går i min klass. Och låta dem, våga dem blomstra ut. Ja, det här kan man ju prata jättemycket om, och det finns hur mycket som helst att fördjupa sig i med dig. Men jag tänker att jag vill ju lyssna på, du har ju ändå gjort självutvecklingsskivor, eller skivor som finns ute på marknaden och har funnits ett tag. Och de här är riktade in i olika energier och det. Berätta lite om dem och visa dem för oss. Vad är det för någonting? Jag har i år gjort 6 stycken meditationsskivor. Och det var så att när jag höll kurs och utbildning så var det många av mina deltagare som uttryckte, men Camilla, jag vill ju ta med dig hem. Jag vill ha din röst hemma när jag sitter hemma själv. Jaha, tänkte jag, konstig önskan. Och det kom fram tydligare och tydligare. Så här vill vi ha det. Och så säger då min vän och mentor Anna-Lena, ja men prata in skivor. Ja, det är klart jag ska. Så gick jag till studion en dag och gjorde 6 meditationsskivor på en dag. Vilket tydligen var ganska märkvärdigt. Men ja, det är så jag funkar, allt eller inget. Och de här skivorna är till för respektive person att... Varje skiva står på egna ben. Och varje skiva har en tydlig inriktning vart den vill ta personen i fråga som lyssnar. Men det är väldigt djupverkande skivor som får, som inte lämnar någon oberörd. Så man aldrig har lyssnat på någon meditationsskiva eller någonting... kan man lyssna på dina då, eller...? Absolut, de är lätt tillgängliga. Jag vägleder på tydligt sätt hur man ska tänka och hur man ska bete sig. Så det, man behöver inte ha mediterat förut, absolut inte. Men om man nu har mediterat jättemånga år, i 10, 15, 20, 30, 40 år, ska man inte lyssna på dina skivor då, eller? Jo, det ska man absolut göra, om man känner att man vill det. När man ser texten, vad handlar skivan om, och man känner, ja men jag vill göra den där skivan, för jag vill göra det som står på skivan, då ska man göra det. Jag rekommenderar alltid folk att gå på känsla. Och då blir vi ju nyfikna här. Vad är det för skivor då? Vad heter de? Ska jag visa dem? Ja. Den första skivan heter Balansera dig själv för nya tidens frekvenser. Och den kom till när jag
hade en utanför kroppen känsla. Det var som att jag var 3 meter ovanför kroppen. Jag kunde inte förmå mig att komma ner, hur mycket jag jordade mig. Det var en mycket märklig känsla. Så skulle jag hålla workshop på kvällen. Och tänkte, hur sjutton kan jag släppa kroppen till workshopen? För jag är ju inte där, men okej, jag låter kroppen gå till workshopen i alla fall. Och jag tror inte ens att jag hälsade på deltagarna. Utan jag bara satte mig ner och sa, nu ska vi meditera. Och så kom den här visionen om det som skivan handlar om. Det var precis så jag vägledde deltagarna. Man lämnar kroppen, man åker iväg ut i universum och man får vara med om olika upplevelser just för att komma i balans, för att kunna möta de här nya frekvenserna som är på väg mot Moder Jord hela tiden. Vilket kan få oss att känna oss ur balans, vi kan bli trötta utanför kroppen känslan, man kan bli deprimerad, man kan få alla möjliga symptom. Uppvakningssyndrom kallas de. Gör man då den här meditationen, då är man tillbaka i balans igen. Då kan man vara i sin kropp utan att flyga runt eller må dåligt eller allt det som man då kan lida av. Så den kan jag varmt rekommendera till alla att göra så ofta som möjligt. Mm. Mera, mera. Nästa skiva heter Möt den villkorslösa kärleken. Och då får man med hjälp av en andningsteknik anda upp kraften från Moder Jord och andas ner universums kraft genom kroppen så att man till slut står som en kanal mellan universum och Moder Jord. Och därifrån så börjar också den villkorslösa kärleken fylla på sig. Och sen får man möta de nära och kära man har i sitt liv. Och det är inte alltid så att de nära är kära, utan det kan tvärtom vara ganska smärtsamt att ta emot dem. Men man får stå i den villkorslösa kärleken och sakta men säkert se sina nära och kära komma förbi. Och så får man se dem för vad de är, vilka de är. Själv fick jag se min styvfar komma in, som jag alltid har haft agg till, och han har haft agg till mig. Men när jag fick se honom komma där så bara ser jag, men han är bara rädd. Det är därför han är så elak. Jag fick en helt annan förståelse för honom. Så det hjälpte mig i min relation till honom. Fortsättningsvis. Till exempel. Så har man gjort den skivan, då behöver man inte göra någonting annat sen egentligen. Förstår man i den villkorslösa kärleken, då blir det också fred på jorden. Så jag ska nog översätta den och skicka till alla världsledare, tror jag. Wow. Nästa skiva heter Möt din vägledare. Så ser den ut. Då får man träffa sin vägledare. Även om man har haft problem med det förut. Eller om man så har träffat sin vägledare tidigare. Får man träffa honom eller henne igen. För här visar vägledaren upp sig på ett annat sätt än vad han har gjort. Så alla förutfattade meningar och sånt där som i normala fall kan stoppa den är borta. Och den trollas liksom förbi det och kommer att träffa sin vägledare. Och får där budskap och information från honom eller henne. Mycket kärleksfullt. Nästa skiva heter Möt din inre storhet. En ganska djupverkande meditation där du kommer långt ner i medvetandet och du får träffa Moder Jord och din guide som där berättar för dig vad din livsuppgift är. Vad du är satt på jorden för att göra. Och det är mycket väl så att du inte kommer tro på det de säger, så att du behöver göra den här meditationen gång på gång för att verkligen tro på det de säger. Den är också jättehäftig. Alla är jättebra. Nästa skiva heter Rensa din karmiska ryggsäck och bli fri. Den kom till mig i en vision när jag skulle ha kurs. Då kom det en varelse som visade sig för mig som sa, ta deltagarna till mig. Det är dags för dem nu att rensa sig. De ska inte gå runt och bära på karma. De ska bli rena och fria nu. Det är det som är meningen. Okej, sa jag. Och så hade jag kurs och då satte jag mig äntligen ner och blundade och bara vägleder dem till den här entiteten som då tar emot deras ryggsäck och tömmer ut den. Låter allt skräp återgå till Moder Jord. Då blir jord igen. Så när jag hade gjort den här första gången så kände jag mig nyduschad. Jag luktade rent när jag vaknade från meditationen. Jag luktade fräscht. Inte för att jag luktar illa i vanliga fall. Så det var rätt häftigt. Och den sista skivan handlar om tidigare liv. Det är 2 spår på den skivan. Och första spåret är att du får möta ditt allra första liv. Vem var jag första gången jag hade ett liv? Själv var jag en spindel på en röd planet. Och jag åt andra spindlar. Men ganska konstigt att inte ha några känslor utan vara en spindel. Men det gick bra. Jag kunde göra förlåtelseprocessen och kunna gå vidare. Det funkade i alla fall. Och sen är det övriga tidigare liv som man får gå in i.
och gå igenom och se vad som hände och kanske få lite förståelse för ens liv idag. Och sen göra en förlåtelseprocess för att släppa både sig själv och de andra inblandade fria. Och här är ju himla intressant. Ja, du kommer till ett tidigare liv där du är en spindel. Känslokall och mumsar andra spindlar. Men vad jag förstår är det att i alla dina skivor så kommer det upp det man klarar av. Så klarar man inte av att man var en spindel så kommer inte heller det upp, utan snarare att det kommer upp någonting som supportar dig i livet nu. Jag vägleder ju, jag talar ju inte om, utan jag vägleder och låter ditt allra högsta jag och guider och änglar vägleda dig till det du ska vara med om. Jag finns egentligen bara där med som ett stöd. Många berättar att de inte ens hör min röst, utan det är en annan röst de hör till slut. Att jag är där egentligen bara, ja, som stöd på vägen helt enkelt. Jag vet också att du kanaliserar, som vi tidigare sa, du kanaliserar från olika energier. Och det finns en energi som är väldigt välkänd för många människor här på jorden, som man kallar Jesus-energi. Och det här är en energi som går väldigt enkelt genom dig. Hur funkar det? Det är ganska nytt för mig att träffa Jesus egentligen, för att jag är inte religiös och jag ska inte låsas in på psykakuten. Jag har inte vanföreställningar, jag måste bara säga det här. Men jag träffade faktiskt Jesus i helgen. Och det var på en kurs jag var med om, som jag hade nu i helgen. Där jag kände att det var en påtagligt en energi som låg i luften. Det var så att vi alla fick kalla koftor på oss. Det blev kallt och kyligt och väldigt påtagligt att den här energin måste igenom. För deltagarna mådde inte bra förrän jag tog fram energin. Så då satt jag mig egentligen bara och kommunicerade, vem är det som är här? Och vad vill du? Och då var det Jesus som kom och sa att det var Jesus, Jesus-energin framförallt. Jesus dimension, att dit skulle jag ta deltagarna. Så då vägledde jag deltagarna i meditation först. Och träffa på den här energin och känna på och kommunicera med den. Då fick de träffa Jesus och alla andra gudar. Som visade sig att de var samma. Det var inte olika, utan det är samma energi som olika kulturer tillber. Vilket för mig inte var förvånande. Men det blev väldigt tydligt. Men det var Jesus som valde att visa sig för mig och prata med mig. Och sen kom han igenom och vi jobbade med honom på kursen genom att vi kanaliserade från den energin och vi fick ta emot budskap ifrån, vilket var väldigt tydligt och direkta. Väldigt konkreta budskap kom det just från Jesus. Och det är lite olika på olika energier hur de kommunicerar, vad de vill säga. Och ibland kan det vara lite flyktigt, lite undanglidande, men här var väldigt konkret. Du behöver tänka att komma vidare. Vilket passar mig väldigt fint. Så han är väldigt tjänstvillig energi. Ja, vad läckert. Sen är det en annan energi som heter Kotomi, tänker du på. Mäster Kotomi. Den energin kom till mig i och med att jag skulle åka till Peru 11-11-11. Så på våren där, nästan ett halvår innan, så kände jag mig sjuk och jag var dålig och jag visste inte vad det var. Jag förstod att det var någonting som ville igenom, men jag visste inte, jag kunde inte själv förmå mig att se vad det var. Min man höll på att skicka mig till sjukhus flera gånger för att han tyckte att jag var sjuk. Men jag sa nej, det är andligt. Och vi får vänta och se vad det är. Då hjälpte en kollega och vän mig, Annika Frans, hörde på mig att det var någonting som ville igenom. Så hon frågade, för att hjälpa dig att se vad det är? Ja, tack, sa jag, för jag ville bli frisk igen. Och då satte vi oss ner på telefon och hon vägledde mig i meditation och se vad det var som på något vis ville söka kontakt med mig. Och då fick vi se de 12 nedstigna mästarna och bakom dem så stod det en trettonde entitet som var för mig, som ville fram till mig. Och Annika fick inte se den, utan hon fick egentligen bara vägleda mig och träffa den entiteten. Och jag gick fram till honom, som det visade sig, och jag kände att jag började titta honom i ögonen, men det var svårt för mig att göra det. Så jag jobbade ett tag på att liksom lyfta blicken och till slut titta honom i ögonen. Och då var det som att se sig själv i ögonen samtidigt som jag tittade ut i universum. Det var fullständigt magiskt, jag blev alldeles perplex. Och då säger han till mig att jag och han är ett, att vi hör ihop, att vi är samma. Jaha, säger jag lite förvånande och vet inte hur jag ska kommunicera med honom. Och så ger han mig jättemånga pergamentrullar. Hela famnen full med pergamentrullar som han säger, de här ska du ha och ge till deltagarna som ska med till Peru. Ja, men hur gör jag det? Nu förstod inte jag hur jag ska ta de här eteriska pergamentrullarna. Men det kommer att lösa sig, sa han. Ha tillit. Okej, tänkte jag.
Så jag gick och satte mig och jobbade, för jag var faktiskt på jobbet när vi gjorde det här. Och sen hör jag röst i huvudet. Jag heter Kotomi. Jaha, jag heter Camilla, sa jag. Och så mejlade jag till Annika. Han kom tillbaka och sa att han heter Kotomi. Och då hade Annika surfat på det och såg att han var en av de 12 nedstigna mästarna. Han har varit med sedan tidernas begynnelse, sedan Atlantis. Och då tänkte jag så här, nej, nu har jag fått storhetskomplex. Nu skämdes jag nästan för att jag förstod att han och jag var ett. Tills jag insåg att jag inte visste det förrän efteråt. Då blev jag trygg i att det faktiskt var så. Och han och jag har kommunicerat framförallt genom skrift. Jag kan känna i mina armar att han vill komma igenom. Det känns som en att jag nästan får andra manliga armar och att han vill komma igenom och skriva via mig. Och då brukar vi konversera på det viset. Jag ställer frågor och då är det så tydligt att det är Camilla som ställer frågorna, för det känner jag genast. Och sen känner jag hur det förändras och så kommer han och skriver svaret. Så använder jag mig av honom. Vilket är fantastiskt. Och vad skulle han vilja säga till mänskligheten eller till oss, eller är det endast till dig, eller? Han pratar nog egentligen med det som behövs. Så. Han kommer inte fram så jätteofta när jag håller storseans och så. Men då har jag med min andra guide, Sito, som kommer fram och pratar. Och varför det är så vet inte jag. Men det är väl någon mening med det, tror jag, på något vis. Att vi ska hitta en balans i vår kommunikation och att jag kanske ska nå ut i skrift via honom. Kommer jag på precis nu. Ja, du ser. Insikterna kommer när de kommer. Ja, precis. Ja. Ja, som sagt, så man kan ju prata hur länge som helst med dig. Och jag har ju äran att kunna göra det. För jag har ju ditt privata telefonnummer. Men är det så att man vill få tag i dig, så kan man ju gå in på din hemsida. Och där har du också det telefonnummer som jag har, så att jag får tag i dig. Och vill man handla skivorna, så kan man göra det genom att handla på nätet eller i butiken på Vattenmannen i stan, eller i Stockholm. Men är man nu inte i Stockholm utan man är i Norge, så kan man gå in på Alibris eller Bokus eller Boka för att få tag i dina grejer. Absolut. Det går att söka på mitt namn egentligen, bara om du går in på en bokhandel på nätet och skriver Camilla Hosenfeldt, så kommer mina skivor upp. Så vilka klienter eller vilka människor hör av sig till dig? Vad är det man vill veta när man faktiskt kommer till dig? Människor som kommer till mig, det är lite olika kategorier. Antingen man bara är nyfiken för att träffa sin guide eller änglar eller vad det nu är universum vill säga till en. Eller så har man specifika frågor. Hur är det med kärleken? Ska jag skilja mig? Ska jag skaffa en ny partner? Vad är meningen med det här? Ska jag flytta? Ska jag byta jobb? Ja, vanliga livsfrågor egentligen så. Men det jag är väldigt noga med är att jag svarar inte på frågor om andra. Så om någon ringer och säger, hur är det med mitt barn? Så kan jag ur mammans eller pappans synvinkel svara hur det är med barnet. Men jag går inte in och lämnar ut information till föräldern om barnet som är integritetskränkande. Där är jag väldigt noga. Så det finns inga begränsningar. Svaren kan komma. De svaren som kommer har jag tillit till är det som klienten behöver just nu. Och någonting som jag vet är väldigt uppskattat, eller i alla fall som jag uppskattar, som du också är väldigt pricksäker på, är just det här med punktkanalisering. Om en klient kommer och vill ha tag i sin mormor, så får du oftast tag i den på en gång. Hur funkar det? Ja, jag vet inte. Jag förstod inte att det var svårt först. Jag trodde det var lätt att göra så. I början när jag började träna på andevärlden så var det lättare för mig att sikta in mig på en specifik person. För som jag upplever när jag kommer upp i andevärlden och ska hämta personer eller information eller sådär, då blir det så rörigt. De är så många som kommer fram och bara hej, och så står de och tjatar och så vill alla fram på en gång. Men har då jag då ett specifikt, jag ska hämta mormor Märta, då är det lättare för mig att hitta henne bland alla de där som kommer fram. Så då hämtar jag henne och så beskriver jag för klienten då hur hon ser ut. Och så får de ju bekräfta och känna in ifall det är hon eller inte. Och sen lämnar jag igenom budskapet hon vill ge, eller frågorna de vill ställa och få svar på. Och det här är ju viktigt för många klienter som kommer till dig, att kunna bli förlåtna eller få säga sitt sista ord till någon som har gått bort. Så jag vill verkligen, verkligen tacka dig, Camilla, för att du gör ett fantastiskt jobb
för människor och oerhört viktigt också för den enskilda personen att få tillgång till att det finns någonting mer. Ja, precis. Så är det ju. Det är ju inte många, de flesta som är hos mig alltså, precis så är det ju. De flesta klienter som är hos mig går ju därifrån med ett annat värde. De förstår ju för det första att det finns ett liv efter detta. Och att det finns intelligens att tillgå, högre intelligens att tillgå när man har problem i livet och behöver komma vidare. Vilket faktiskt gör att livet får ett större värde. Mm. Ett liv med större värde, ja. Vad finns det mer att säga? Så tack så hemskt mycket och tack för att jag fick komma hem till ditt vackra hem. Tack för att du kom. Tack för att ni tittade idag.